Så, tjena allesammans och välkomna ska ni baka till en helt ny video här. Det jag äntligen har lyckats fixa en screen recorder. Och det där är så bra, alltså. För nu så tänkte jag att jag ska gå in och visa mitt nya lag. Alltså jag har då dolt på och grindat lite. Jag försökte kval in till Weekend League, men det gick inte så bra. Jag gjorde denna Shinwei Kagawa. Han kan faktiskt vara bra. Vad har han ens för kemistilar på honom som jag kan använda? Jag har typ inga kemistilar jag kan använda på honom. Men jag gjorde också denna Gyasi gjorde jag faktiskt. Han gjorde jag då från, jag tror jag gjorde honom i förra videon om jag inte minns helt fel. Men ja, det har då alltså kommit en ny, och det har kommit nya team under Weeks med. Så ja, jag har ju, okej, okay, så uppgradering Brasilien, Spanien och Argentina. Den finns ute alltså. Oj, oj, oj. Jag ska se här. Vad har jag ens för spelare i min klubb? Oj, jag har faktiskt kvar. Oj, okej. Då kan vi ju göra ett sånt här pack ju. Så vi har... Han har vi. Sen har vi Hoffman som jag fick i 80 plus uppgraderingen. Och så har jag... Så, japp, jag har Kainz har jag där. Sen så har jag, jag har det exakt jag behöver. Så ja, den här är väldigt enkel att göra. Nu hoppas jag att jag kan få någon bra dock, för att jag känner det lönar sig nästan inte att spara så mycket längre. Så ja, vi har då våra pack helt enkelt. Återigen, vi ska se vad vi kan få denna gång. Får se, okej då. Inshallah, ge mig något bra. Det är garanterat board. Okej. Walkout. Ah, Korea. Nej. Det här var inte det jag sökte efter i. Han är dock 2K fast. Nej, det är ingenting. Jag ska vara... If vi ska se, undra vad vi ens ska göra idag. Alltså ärligt talat, vi kan faktiskt testa köra en match Division Rivals då vi då ska ta och använda. Vi ska använda han Kagawa. Jag kommer ihåg de dagar han var typ skitbra och fick typ hur. Han hade väldigt många informs hade han. Och jag alltså. Det var dagar det. Ja. De dagarna är förbi. Förresten så har jag lämnat in min Bruno Pérez. Jag ska se hur många fandinas jag har kvar. Jag lämnade in Sonjora, Micke, alltså jag typ... Så i princip har jag ingenting kvar. Jag har ju den här Silver Team of the Weekend första som bara ligger här och lurkar. Han är typ skitdålig. Jag vet inte varför jag inte skaffade honom. Så ja, då ska vi alltså se hur bra detta lag då kan prestera. Undrar ens om vi kan använda Kagawa istället för Ricken. Loki gör man också, kör man också här faktiskt. Hur mycket kostar ens kemistil, en spelmotor? För i så fall så kan jag ju använda den. På Kagawa. Att jag tycker att 29 i kemi faktiskt är... Om vi skulle vilja använda Ricken så kan vi göra det. Vi kan använda spelarkemistil och köra spelmotor. Hur mycket går det med så här? Okej, jag kan ju få se hur mycket... Åh, de går för typ 200. Eller gör de så? Japp. Okej, jag köper den här. Vi kan faktiskt köpa två utifrån att... Så då har vi alltså lite spelmotorer som kommer vara användbara. Vi ska använda dem på Kagawa så han blir en äkta beast. Alltså. Och Kagawa,
The man, the myth, the legend, han är tillbaka i FIFA och vi måste använda honom. Förslag, spelmotor. Nu bör han ju vara ganska decent, få se. För nu är det en för stats. Han kan spela som en... Som en, vad heter det, att få en center forward också. Okej, så. Då tycker jag vi hoppar in. Jag hoppar in och spelar helt enkelt. Så då ska vi se hur många bangers vi kan slå med Kagawa. Alltså Ricken, han är nästan ingenting att använda. Vi kan ju ha honom på bänken som en super sub typ, men jag tror inte jag kommer använda honom så jättemycket. Sen så tror jag nog att jag måste skaffa någon bättre keeper än Blackdimos. Jag tror jag typ kommer köpa dem kanske. Det får vi se vad vi gör faktiskt. Men jag måste då kanske snart lägga upp någon typ ny My Player-del för att jag tror ni vill ha någon ny del, alltså. Alltså då jag gick ju till Real Madrid ett avsnitt där, gjorde jag ju, så jag... Alltså vi förde ju typ Newcastle till ett riktigt bra lag, så ja. Och vi skulle ju möta Brygge i CL var det ju. Åh nej, Chucky Lozano! Åh, han går ner. Ner med honom. Så, okej, här är det då. Okej, bra! Det där är bra straffräddning alltså. Det där är riktigt bra straffräddning alltså. Vi måste också skada hans spelare. Så Vlach Dimos, han är inte jätte... Han är inte så dålig här, han faktiskt inte. Okej, bra. Bra där. Ah. Så det här är ju Kagawas debut. Aj, okej, nej, gå. Ner med honom. Jag vet varför jag har så här Mallorca till badge. Jag tyckte bara att deras bench var lite snygg, så jag tog den då. Åh. Det där är ju svinbra ju. Okej, bra. Åh, nej, nej! Aj, det där är riktigt illa alltså. Och det är Mario Gomez han kör med honom kostnaden. Jag fattar inte varför han... Varför han ens gör med honom? Det har ju kommit ett nytt hero-pack, men jag vet inte... Jag har inte fodret i det, det är det som är grejen ju. Alltså jag har ju på riktigt bränt allt fodder på ikonpacket och... Alltså det gamla ikonpacket då, och sen så gjorde jag det med hero-packet också för att försöka starta en RTG. Så ja, då gjorde vi ju roulette när vi öppnade det. Alltså vi ligger på... Och nej, han har... Hur många heroes har det där snubben ens? Det är en stor fråga. Hur många? För han har ju både Kevel och... Man verkar ju vara en äkta så här heroes-snubbe. Alltså en snubbe som älskar heroes. Aj. Aj. Det här gick inte jättebra det. Så ja... Ja, vi ska alltså se vad som finns ute i SPC då, alltså. Om vi vinner en till match, då kan vi ju faktiskt
får våra weekly rewards. Jag tror jag kommer spela en till match faktiskt. För att se om vi kan vinna den. Med Kagawa in och allt så. För jag ska ju få ett 50k-pack bara, vilket suger egentligen. Jag vill se vilken milstolpe jag på ens. Jag är på 36, jag kommer, och det tar ju slut snart, så jag tror att jag kommer inte kunna få det. Men det kommer ju snart så här VM promo eller vad det är. Jag tror det är det man ska spara dessa packs till, men jag pallar inte att spara. Jag funderar på att spara packs till Team of the Year, alltså, för att jag inte har något annat att göra på FIFA ändå. Alltså jag funderar på att spara så här champsbelöningar, rivalbelöningar. Eller det är nog mer typ bra packs man ska spara, som typ 100k-packs och 50k-packs liksom. De ska man nog spara egentligen till Team of the Year. Åh, nej. Aj, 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 Foden. Nej, vad dåligt. Okej, bra. Yes, så ja. Åh, okej. Oh yes, okej. Okay. Där har vi ett nollan. Av Joao Mario. Den går in. Men jag funderar nog på att snart börja spara. Spara lite packs. Jag suger på att spara packs. Fast det kommer nog kanske löna sig att spara någon, vad vet jag. Funderar på att jag mer ska köra karriärläge typ, men att jag kommer grinda efter typ 100 kopacks. Jag kommer spara till Totti då. Åh, nej, nej, bra, bra, klara. Det där är så himla bra. Eller så typ, jag tror jag kommer spara typ packs till Team of the Year. För då kan jag typ göra en stor Team of the Year pack opening. Okej. Det där är bra. Kagawa. Han tappar bollen återigen. Okej. Det där är bra. Det där är svinbra ju. Okej, Kagawa. Nej. Oh, det där är svinbra ju. Aj. Det är ju som det är. Okej, bra. Kom igen. Thank you.
Aj. Ja, det är Göteborg som Kit. Han verkar vara Göteborgs-supporter, den här snubben. Yes, kom igen. Bra. Okej, bra. Bra. Nej. Aj, så måste domaren blåsa av precis där. Japp, det såg ju igen här. Så, skjuter ut. Aj, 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 aj. Nej. Jag får inte göra det. Det där är bra, men det är bra. Ja, yes. Där är det kvitterat. 2-2. Där ska vi vända, men jag vill se ett mål av Kagawa. Det är ju nu. Men det som är speciellt med Leao är att när så här, när spelet kom ut, då var han ju 70K, fast nu är han ju bara alltså 2,5K, alltså. Det har varit så med många spelare. Cancelo, han har ju gått ner, så Cancelo, han fortsätter nog gå ner, så det är nog nästan, kanske det lönade nästan sig att lämna in honom. Skulle nog jag säga faktiskt. Okej. Bra där. Aj, han gjorde det igen. Han har typ bara guldkort i sitt lag, den här snubben. Aj. Okej, bra. Bra där. Okej.
Okej, bra, bra, bra. Bra, bra, bra. Yes! Nej! Det är så dåligt. Jag tror jag spelar klart den här matchen sen i videon slut. Oj. Kom igen. Aj. Spelar så långt. Okej, det är offside, det är offside. Okej. Bra, bra, bra. Kagawa. Det är bra, det är bra. Det är Kagawa som gör det nu med. Kan jag få ett till mål av honom kanske? Jag vet inte vad som hände med Kagawa ens. Han gick ju till typ väldigt många klubbar. Jag tror han typ var i Man United, så var han i Dortmund. Sen så var han i typ Saragossa, Real Saragossa var han i. Och ja, han bytte klubb. Alltså han var ju bra också, men han bytte ju klubb allt för ofta. Det var ju det. Så han spelade för 4 klubbar på 2 år. Alltså han flyttade i varje transferfönster i i 2 olika år. Och då, jag tror han lämnade United i 1 och sen så lämnade han, och sen så lämnade han Dortmund i 1 och sen lämnade han Saragossa i 1, tror jag det var, om jag inte minns helt fel. Men han brukade ha såhär typ väldigt många team av, han brukade få såhär väldigt många specialkort, typ Team of the Weeks och sådant. Och men det är i alla fall gött att se honom tillbaka till FIFA igen. Så jag var nästan tvungen att göra honom. Jag hade ju en Insigne 87 som jag lämnade in, men han kommer jag nog ändå inte kunna använda, för jag har ju den här Laudrup. Och ja, jag gjorde ju en Insigne för typ massa extra fodder jag hade. Men nu är det ju så här att jag typ inte har något fodder på hem, för att jag har ju lagt ner allting jag har, alltså allt fodder är ju nu typ borta. Okej. Nej. Okej, James, Anthony, och han är Anthony också, fast jag tror det där är guld Anthony. Det vet jag faktiskt, okej. Åh, yes, bra. Oh, bra. Nej. Vlahovic. Så här var bra. Okej. Nej. Vi kommer inte vinna denna match. Så länge det inte blir något mirakel, vilket vi kan få nu. Okej. Bra. Jag kommer ju ihåg när vi körde det här med Almeida. Då var det ju så att vi gjorde ett sista minuten vinnarmål. Och sen så lyckades de typ göra 2 mål på typ bara 1 minut. Det andra laget. Och det blev tyvärr 3-3 här, men ja, jag ska se om vi ens får några belöningar. Ja, vi får lite mynt, men nej, vi har inte uppnått. Ja, vi har ju faktiskt lite champs kvar poäng som vi fick med för att vi spelade champs tidigare, så ja. Ska se om vi ens får något. Nej, så jag vill bara säga tack för att du kollade på den här videon, så jag säger hej då och ha det gött.